God morgon, onsdag, eller morgon. Klockan är redan 11. Jag vaknade vid 7. Stressad som vanligt, känns det som den här tiden. Jag har blivit så stressad på att jag måste hinna med att skriva och jag måste hinna med YouTube-kanalen och jag måste hinna med saker. Och jag vill bli klar med bröllopsgrejerna. Men skrivandet framförallt stressar mig just nu. Och jag vet inte varför. Egentligen har jag ju hela livet på mig att skriva. Men den senaste tiden är det som att liksom någonting... Det måste hända någonting. Nu. Typ. I min kropp. Och jag håller på att bli tokig, tror jag. Jag jobbar ju heltid som tågvärd. Och det är ett riktigt bra jobb. Speciellt när du ska skriva. Jag träffar jättemycket människor, pratar om olika saker, lär mig olika saker, får se andras synvinkel på massa grejer. Olika, alltså bara se hur folk klär sig, går, rör sig. Alltså, allt sånt är ju jättebra för en bok. Men jag börjar bli stressad över att jag inte hinner skriva. Så jag har faktiskt ansökt om att gå ner 2 dagar i månaden. Vi har så, varannan vecka är jag ledig 3 dagar och varannan vecka är jag ledig 1 dag. Så den veckan då jag är ledig 1 dag vill jag gå ner 1 dag till, så att jag är ledig 2 dagar istället. Och i så fall blir det från 1 september till 11 december som jag har sökt. Och sen får jag söka om igen om jag vill att det ska fortsätta. Och jag hoppas att det blir beviljat. Jag vill verkligen det. Det vore så skönt att få mer tid till er och mitt skrivande. För skrivandet kan jag ju faktiskt ta med. Jag kan ta med datorn och jag kan sitta och skriva på rasterna. Men jag kan inte ta med er och vlogga på rasten. Men igår satt jag på rasten på jobbet och redigerade första utkastet av min bok. Jag har lite kvar. Men annars är det de 7,5 första kapitlen som jag har skrivit. Plus 2 prologer. Och när jag håller dem så här så ser det inte så mycket ut för världen. Men sidorna är full med text. Det här är Scrivener som jag börjar skriva i. Och sen går jag över till Word. Men Scrivener är... alltså sidorna, det är text. Det finns liksom knappt någon marginal. Om ni kollar här. Så är det liksom... ingen marginal till kanterna. Så att det skulle vara mycket mer sidor i ett Word-dokument än vad det är i Scrivener. Och anledningen till att jag skriver i Scrivener är att det blir så mycket enklare upplägg. Jag ska filma. Men här kan man ha liksom alla kapitel och så på samma ställe. Så hela boken ligger liksom här. Istället för att ha varje kapitel för i ett nytt dokument. Så det här tycker jag är jätteskönt. Sen kan man även se dem så här. Så att man kan fylla i vad som de handlar om och vad som behöver göras. Eller om man har olika personer i olika kapitel kan man skriva här kommer du in och man kan anteckna massor. Vilket jag tycker är jätteskönt. Därför använder jag Scrivener. Men Scrivener är ju inget svenskt program. De har ett svenskt rättstavningsprogram. Men det är fruktansvärt dåligt. Fruktansvärt dåligt. Det vill särskriva massor med ord. Och jag har väl inte riktigt orken till att sitta och lägga in allting. Och jag själv är inte bra på att stava.
jag behöver hjälpen med att stava. Därav mina språkpoliser till testläsare är underbart. Därför använder jag även sen Word och lägger över allting i ett Word-dokument innan jag skickar det till förlag också. För förlagen, vad jag vet, kan inte ta emot från Scrivener. Så där har ni hur jag börjar. Och där, i stadiet jag är nu i boken, då är det jag bara skriver, alltså bara sätter mig och skriver det som kommer till mig, bara låter det rinna ut så att säga. Och sen anledningen till att jag har börjat redigera de första 8,5 kapitlen istället för att bara fortsätta skriva är för att jag är sugen på att låta mina testläsare provläsa. För den här gången ser inte jag vad som ska hända i boken. Vanligtvis så brukar det vara så här att jag har liksom en början, en mitt och ett slut. Och jag har en planering som alltid ändrar sig. För karaktärerna gör alltid som de vill. De får liv. De vill inte göra som jag vill. De blir inte kära i den jag tänkt att de ska bli kära i. De tar inte den där striden utan en annan. Alltså, det brukar aldrig bli som jag vill. Men den här gången så har jag bara, vad kan det vara, max 4 kapitel till i huvudet. Sen är det svart. Alltså jag har ingen koll alls. Jag vet vem huvudkaraktären är. Och jag vet vem karaktärerna är som hon träffar just nu. Men sen dyker det liksom upp karaktärer utefter jag skriver. Allting dyker upp på ett annat sätt än vad det har gjort innan. Jag vet inte om det är en bra grej eller om det är en dålig grej. Men också därför jag känner att jag har extra behov av Scrivener. För då kan jag lättare hitta ett kapitel eller en del som jag tycker att den här är helt knasig. Här måste jag göra om och ändra. Men jag vill också att mina testläsare ska få vara med från början och säga vad de tycker och tänker. Och de är så bra på att pusha mig på att fortsätta skriva för de vill läsa mer. Så det jag tänkte göra i den här vloggen är att pyssla med mitt bokmanus så att vi kan skicka iväg första delen till mina testläsare. Just nu tror jag att boken är uppe i 22 sidor för er som undrar. Jag pratar ju inte sidor längre sen jag började med NaNoWriMo, utan jag pratar i ord. Jag ska hämta en bok. Jag frågade Eva Broberg vad hennes bok ligger på i antal ord. Och hon sa ungefär 70 000 ord. Och den är liksom, ja, men en ganska bra ungdomsstorlek, tänker jag. I alla fall när man inte är någon så här inbiten. Hon är ju väldigt bra. Jag älskar hennes böcker. Men jag tänker utifrån mig själv, när jag inte är en inbiten författare. Om man kommer ut med en klump. Som Harry Potter gjorde ju inte heller det, utan hennes böcker växte ju. När folk lärde känna världen och liksom tyckte om den. Men jag tänker om man börjar med 70 000 ord. Mitt mål är 100 000 ord. Just för första utkastet. För att jag ska kunna redigera och ta bort och så. Men den kanske slutar på 70 000 ord. Och då kommer den väl vara ungefär i den här storleken. Har ni inte läst Eva Brobergs böcker så gör det. Det här är sista delen. Ja, hon är duktig på att skriva. Lite sidetrack sådär. Men jag vill bara att ni ska förstå ungefär. För när jag pratar med folk när de frågar hur det går med boken. Så säger jag, ja men... Som idag. Just nu är den uppe i 13 184 ord. Då ser de ut som frågetecken. Och bara, ja, hur många sidor är det där då? Ingen aning, för jag har ingen aning. Men 70 000 ord i en färdigtryckt bok är ungefär
254 sidor. Så då kanske ni förstår mitt mål lite bättre, tänker jag. När jag var på Panduro för ett tag sedan och hittade dessa. Jag köpte ett paket till mig själv och varsitt paket till mina testläsare. Jag tänkte jag skulle skicka med boken så att de får en liten extra present för att de är snälla och hjälper mig. Det är överstrykningspennor där det står This Chic Wish Adventure. Alltså de är så söta. Tidigare har jag inte riktigt haft med er på den här resan när jag har skrivit på det här sättet som jag tänker att jag ska ha med er på nu. Så som sagt. Först tänker jag nog att jag ska redigera klart de här sidorna. Sen ska jag bestämma namn till vissa karaktärer. För vissa karaktärer, som min huvudkaraktär Lea, hon bara talade om att hon skulle heta det. Och sen dök Erik upp och sen dök Sara upp. Men andra karaktärer har liksom... Jag har ingen aning om vad de heter än. Och då skriver jag bara namn. Och jag tänker att jag ska försöka hitta namn åt dem efter jag har redigerat de här sidorna. Och sen ska jag redigera dem in i datorn. För först börjar jag med att redigera för hand. Och skriver dit och stryker och grejer. Och så har jag en anteckningsbok där jag skriver in det som inte får plats. För ni såg ju att det var mycket text i på papperna, det finns inte så mycket plats att skriva på. Så då skriver jag in i den här boken vad som händer på vissa ställen. Och markerar liksom så att jag vet vart som ska vara, vad som ska vara vart. Och sen redigerar jag in det i datorn. Och nu har jag så mycket som... En. Två. Tre. Fyra. Ungefär 5 sidor kvar att läsa igenom och redigera. Så det är vad vi ska börja med. Kamerabatteriet dog. Men nu har jag käkat lunch. Satt igång vår fläkt. Och en diskmaskin. Ifall ni undrar vad det är som låter i bakgrunden. Jag har nu 3 sidor kvar att redigera ungefär. Så med andra ord, jag gjorde 2 sidor. Och sen dog kamerabatteriet. Och då passade jag på att även ta en paus. Så, då är det dags för mig att hitta namn. Jag la ut på Instagram för ett tag sedan en förfrågan om tips på namn. Och jag fick en massa svar på Facebook. Så är det så att ni känner att ja, jag skulle vilja ge Sofie namntips och råd eller så. Så lägger jag ut lite under... i texten under mina bilder på Instagram som heter Sofie Schander just nu. Som ni vet ska vi gifta oss, så jag kommer nog ändra namn på både kanalen och Instagram. Okej. Nu har jag namn till alla utom pappan i boken. Så har ni något bra namn på pappan?
till Lea. Säg till. Och nu ska jag bara skriva in där jag redigerat i datorn. Sen är det dags att skriva varsitt brev till Emily och Rebecca. Och så ska jag... Sen är det dags att skicka allting till dem. Så, då var dessa sidor färdigredigerade. Nu är klockan 14.23. 16 måste jag börja göra mig i ordning inför jobbet. Men jag tänker jag skriver ut dessa sidor. Jag får skriva breven till Rebecca och Emily imorgon, tror jag. Jag blev så trött av att sitta och redigera. Innan jag skriver ut boken så var jag bara tvungen att kolla posten, för jag har nämligen beställt en bok utav en författare som jag lärt känna på Instagram. Och den kommer då! Finally! Det här är hennes debut. Och... aj. Vi har pratat en hel del på Instagram. Hon är jättetrevlig person. Så glad att jag har fått lära känna henne. Det här är hennes debutroman. En feelgood-bok. Sofia Rutbäck Eriksson. Som i ett vykort. Ah! Och den är även signerad. Kramar från Sofia. Kära Sofie, kära fina Sofie, du är ofta i mina tankar. Önskar dig en trevlig läsning och en stunds avkoppling i Norrbotten. Åh, oh, jag är så känslosam. Hon har ju följt min resa med Magda och så också. Det ska bli så kul att läsa den här. Jag är lite rädd för att börja läsa den här boken nu. För jag tror att jag kommer glömma att gå till jobbet. Det var länge sedan jag läste någonting. För jag har faktiskt tappat min läslust totalt. Efter Magda. Under graviditeten och efter graviditeten. Alltså jag har inte läst någonting. Men jag funderar på om jag ska lämna datorn hemma, fast jag hade tänkt att skriva på min passresa och läsa istället. Komma igång med läsningen igen. Men skriva ut de där sidorna och skicka iväg till testläsarna. Hur går det för er i värmen? Själv håller jag på att smälta bort. Jag har ledig helg den här helgen. Men alltså det är så varmt. Vi har nästan 28 grader inne i lägenheten. Med korsdrag och fläkt. Men vi ska inte klaga. Det är härligt med värme också. Speciellt när man får vara ledig och bara kan ta det lugnt och slappna av. Men som ni såg så la jag på ett brev på brevlådan. Det var till Rebecca, för Emily, hennes adress hade jag inte än. Jag har den nu så jag ska lägga på det imorgon. Men så Rebecca har ett brev på väg med min bok. Sen vet jag inte om ni såg min tatuering.
i när jag gick till brevlådan. Men det är ju min minnestatuering. Ni som har mig på Instagram har ju sett den tidigare. Så det är Magdas fötter som vi fick. Fotavtryck och handavtryck fick vi på BB. Och jag valde att tatuera in hennes snuttefilt namn. Självklart en skrivande penna och hennes fotavtryck. Tanken är att det ska vara ett stycke ur boken i bakgrunden på tatueringen i framtiden. När jag skriver klart den. Så jag vet inte riktigt när det blir. Men jag ser fram emot att få göra klart. Trots smärtan så är jag glad att jag gjorde den tatueringen. För den är... Jag blir så glad när jag ser hennes små fötter. Det är också ett mål med boken. Att tatuera in ett stycke när den blir klar. Oavsett om den blir publicerad eller inte. För den bokidén fick jag när Magda låg i magen. Så den vill jag ha bakom hennes fötter. Men det var allt för den här skrivvloggen. Jag tänker att jag ska utöka dem lite och kanske skriva på lite olika platser. Filmade när jag satt och skrev, men de filerna blev förstörda för att jag skrev för länge. Den här kameran stänger av sig efter 30 minuter. Och jag blev helt enkelt för inne i själva skrivandet. Men jag lägger in ett klipp på tatueringen, hur den ser ut just nu. Så det kommer i slutet på den här videon. Tack för att du tittade. Lämna gärna en kommentar med ett namn, vad pappan i boken kan heta. Och glöm inte att trycka tummen upp. Vi syns mer i nästa video. Hej då! Nu filmar du. Men nu får vi filma så att tatueringen... Det är lite långsammare. Tack för hjälpen, älskling!